Ja, när krutröken har lagt sig på Åby så är det Stallredén som tar den största segern, Åby stora pris. Ninni Gardelin som lärde känna den här killen i april när han kom till er. Ja. Hur har den resan varit med honom? Men den har ju varit väldigt rolig, måste jag säga. Kul att se att han har blivit utvecklas och ja, han verkar trivas hos oss också. Han har alltid visat att han är en bra häst såklart. Jag tar upp kransen här också. Ja, han är hungrig. Du, när han kom till er, har han förändrats på något sätt i sitt sätt att vara? Ja, jag vet ju som sagt inte hur han var. Jag tänkte för som men, första dagen och idag. Ja, jo, men det har han ju faktiskt gjort. Han har ju blivit kaxigare och gladare. Och, ja, han känner sig väl bra. Och då tror jag han springer så här bra. Hur får man honom att känna sig bra? Vi som inte jobbar som hästskötare, vad gör man? Oj, jag försöker nog bara hålla han glad. Och Daniel får träna så han är så här bra. Du, hur kan han visa att han är kaxig och i form? Visar han det på något sätt? Ja, men han nu sista veckorna tycker jag han har varit väldigt sprallig och glad och hittat på lite egna hyss och sånt där. Och det är bara ett bra tecken. Mm. Är du så råkig på hälarna när ni ska gå ut i hagen? Ja, typ så. Han har väldigt bråttom. Mm. Men han verkar väldigt snäll så här. Han är jättesnäll. Det finns inget ont i han. Den här framgångarna då, hur har du tagit dem? När han kom och Daniel hade en idé med honom och så har det gått som du har gjort. Lite häftigt. Ja, men det är väl roligt såklart. Men han har ju alltid varit en bra häst. Men det är väl kul att han får visa hur bra han är. Under loppet idag då, var du nervös? Nej, man blir mest spänd tycker jag. Man vill ju att det ska gå bra. Tänkte du med dödens där att han tar det ändå? Nej, så säker var jag inte. Det var ju ändå många bra hästar med. Men jag tror att han bara var kaxig idag. Då springer han nog så här bra. Ja, men det är inte slut på framgångarna va? Nej, det hoppas jag inte. Det tror jag inte. Stort grattis. Tack så mycket.